såklart inne i straffområdet när bollen kommer. Och här är målvakten Rysnik ändå med. Han får en liten tryckare och det blir faktiskt frispark för det där också. Landslagsmeriterade Dimitro Rysnik. Sen på höger, men får Borussia Poltava är skickliga på sina omställningar och skapar väldigt mycket de gånger de kommer upp. Papagiannopoulos. Så känner jag. Ja, den bollen var svårt slå. Men här kommer hörnan för gästerna. Han har just visst spelat en del yttermittfältet, men är ju sin mest naturliga position är ju vänsterback. Och nu spelar ju med... Nu, här Ajari. Då tar man ny sats ifrån backlinjen. Ja, han skjuter därifrån. Debutanten Collins Sichenien. Med att sätta upp händer mot honom, även fast han inte gör någonting, men det behöver inte svara där. Tillklarat sig från andra sidan igen, så är det nu Stepanjuk som faller tämligen enkelt. Involverad. AIK får se upp och så går man omkull igen i straffområdet. Tredjedelen av de här touch, en, spel på en touch, positionerar sig två. Ola. Sichenje hem mot Nordfeld som tar emot. Han tar sin tid här, även om han löser det bra också. Sichenje får en tryckare, men står pall, gör det där bra. Vänstervrist i bortre kryss. Artem Chelyadin. Ruskig träff, det är sällan man får sån enorm fin. Liksom både precision, fart och det var... Gudetti, stark i närkampen. Sichenje mot Larsson. Ja, den faller ganska lätt, men en skicklig spelare. Han tar sig in från sin höger yttermittfältsposition och väldigt rörlig. Kan fortsätta vinna de här bollarna. Och där var han igen, Ajari. Han är väldigt rörlig, både i anfallsspelet och försvarsspelet. Han får ju den här... Har väl en... Kuchlin. Olenjuk. Så många tillfällen som har att förstärka för att få det här viktiga domslutet med sig. Sichenje. Ja, det är ganska... Det blir en fembackslinje, tre centrala mittfältare framför för att täppa till den centrala ytan. En rejäl... Inte behöva få mer rockader där. Ja, vi blåser inte riktigt faran över än. Ja, skicklig igångsättning. Rysnik. Satte bollen rätt i magen på Stepanjuk som här får frispark. Och det har varit några nästan lägen tidigare när det gäller varningar i matchen. Inget gult kort utdelat än och han... Sätter igång spelet på nytt. Olenjuk hittar nästan framåt Marlison. Ja, Mendes. Där hade du behövt möta bollen. Gudette och sen Stefanelli som har två. Spelar lite plank där tillbaka, men nej, skickligt. Så känner jag här mot Nord. Hade du lite känning också i Värnamo efter den allsvenska matchen i helgen. Stefanell. Ja, de gör ju väldigt mycket av de anfallen de får dit. Får de dels så kommer de med något. Landar på Hussein som får fram den emot Sichenje som håller i istället för att spela med en. Oftast så blir det ju målvakten som får frispark i de där lägena. Här kommer Sichenje och det var en rejäl tackling igen. Känner den här gången här. Förra gången var det Björnsson. Men just när man spelar med tre så kan du stöta men förstå. Här kommer en Vorskla med inlägg mot Marlison. Och här kommer bollen in.
Och den nickas flera gånger om. Och här är Sichenje med ett riktigt bra läge. Ja, ett jätteläge mitt i straffområdet. Först vill vi prova på hans huvudspel, men här går den igen. För mycket på kraft tycker jag. Han behöver bara få den här, träffa den rent. Bra gjort, vinner huvudet. Sen kommer läget. Vänta ner bollen. Får ett snack. Kjeljadin. Platserna utav det ukrainska fotbollsförbundet. Sichenje. Ingensläge. Här är Solna mellan AIK och Vorskla. Imorgon spelar både Djurgården och Elfsborg i kvalet. Den där ytan kommer att öppna sig mer och mer framför Vorsklas backlinje. Det är Stefan. Det är inte bara att han får ner Gudette, men det är att han låter inte motståndarna eller försvarsmännen komma förbi honom. Joe Mendes. Och som situationen pratade om inför halvveckan. Bröm gjorde första matchen att jobba med det spelvändningar. För han ser att Borussia på att ta flyttar över väldigt mycket spelare. Attackerar kanske från vänster sida. Sichenje. Längre anfall överhuvudtaget. Sichenje. In. Sichenje. Sjungar in. Så lång boll upp för Vorskla. Sichenje. Nickar bort. Stepanjuk. Får inte ens. Sichenje. Han spelar fortsatt. Här långt för gästerna. Fin brytning igen från Sichenje. Starkt av Sebastian Larsson, som också tar hand om inkastet. Sichenje. Men väldigt trygghet och lugn, både sina aktioner men också kroppsspråk därefter han. Skapar betydligt mindre här efter pausfilan. Hur mycket beror det på AIKs agerande, tycker du? Jag tycker AIK har ju mycket djupare. Då kommer inte Vorska lika många spelare med när de spelar bollen. Så att, jag tycker absolut att det är AIK som har spelat upp sig. Och här kanske ett läge för Stepanjuk som fastnar på Sichenje som gör det där riktigt bra. Viktigt att vara. Kvar att spela. Den bollen är kvar i spel. AIK undviker. Här hörna för ukrainarna. Och läge för Felipe. Och Olenjuk var där inne också. Olenjuk och Sichenje. Är det som har skallat ihop. Sen slår mot bortrytan där Björnström strål. Och han är inte alls med och Rodriguez får knäcka upp. Och det här är ett jätteläge. Viktigt att Sichenje kliver in där. Men att Rodriguez får komma så ren. Här räknar AIK fel. På Vorskla som kommer till det här avslutet. Sichenje laddar och skjuter! Och Nordfeldt får sträcka ut rejält. Den var inne på den. Fick vi se prov på förra matchen. Sichenje. Han ser väl en tidigare smäll. Gillar att utmana, kan passa väldigt bra det här skedet i matchen. Ek ifrån Vorskla, men de har startat förlängningen bra. Här har de skapat mer faktiskt än vad de gjorde. Ja, man vet aldrig, man kan aldrig slappna av mot dem. De kan lägga sig trötta ut och sen när de anfaller den passnings.
Publiken vill ha en Hans på bortaspelare, så blev det inte. Här Kulakowski som drar Sichenny i tröjan. Så Sichenny blir fansam där. Bowie och Cisse alltså in i matchen. Sichenny har spelat färdigt.